Här kommer det nygifta paret. Det var väl hovmarskalken som gick främst. Och här ser vi... Ja, det ser ut som en science fiction-anläggning. Men det är tårtan det handlar om. Smak utav jordgubb och rabarber och pistage, och som sagt var, en liten överraskning kommer gästerna att få när de stoppar det här i munnen. Vad det är får ni reda på alldeles strax. Jag befinner sig i Lovisa och Ulrikas matsal. En del av festvåningen. Här sammanträder det vardags, här sammanträder utrikesnämnden med talmannen och riksdagsledamöter, där just kungen är ordförande. Utrikesnämnden är ju dessutom en av de få formellt politiska uppgifterna som kungen som statschef har kvar i Sverige. Han är ordförande när representanter från de olika riksdagspartierna diskuterar olika utrikesfrågor. I bakgrunden så ser ni kung Adolf Fredrik. Rummet heter ju Lovisa Ulrikas matsal, och det var ju det kungapar som var det första kungaparet att bebo det nuvarande slottet, där de flyttade in 1754. Det gamla slottet brann ju ner 1697 som bekant. Det är väl inte någonting som man tänker på just det här läget, kanske man har fokus på den här otroligt spännande, futuristiska, modernistiska, funktionalistiska tårtan. Oj då. Hugger champagneflaskor med ett svärd så är det att sabrera, men jag vet inte vad det här heter om man hugger en bröllopstårta med en sabel eller svärd. Men det gick i alla fall bra. Och alldeles strax så kommer ni få veta exakt vad tårtan innehåller. Alla gästerna får inte plats i det här rummet. Det här är inte särskilt stort rum, utan många av gästerna finns i rum på slottet som finns strax intill också. Man får väl konstatera det också, att även de här bröllopstårtorna har gått sin egen unika väg. På mig inte alls som traditionella sådana. Men som sagt var, det har varit engagerat brudpar bakom varje
moment i den här bröllopsdagen. Så ser ni hertig Karls krona. Det är med all säkerhet inte den riktiga kronan, för den är förmodligen redan inlåst i skattkammaren på slottet. Den som låg framme vid slottkyrkan, men den representerar i alla fall prins Carl Philip. Och gästerna ser förvånansvärt fräscha ut, måste man säga. Återigen, med tanke på att en del var på middag igår kväll och kom hem tämligen sent. Och vår beundran är stor för den danske kronprinsen som cyklade Vätternrundan. Många av gästerna har ju dessutom kommit till Stockholm först idag. Varför från de utländska prominenta gästerna. Vi har också berättat att drottning Matilda av Belgien, hon åkte efter ceremonin på Logården hem till Bryssel. Varför vet vi inte, men hon har säkert åtaganden imorgon som hon ska genomföra. Även det är en logistisk övning där bilkorister är anlitade för att köra de kungliga gästerna snabbt fram och tillbaka till Arlanda, som det var frågan om i det här fallet.